och välkomna till det första avsnittet av Zäta testar. Det ska bli jättekul att dra igång den här serien eftersom det finns så mycket coola, hållbara saker att prova på här i världen. Och idag ska jag testa på inget mindre än att vara poddtaxichaufför i några timmar. Det här är Byst och det är en eldriven poddtaxi som finns här i Stockholm. Och det är faktiskt den första och den enda taxin i världen som har den här märkningen, nämligen bra miljöval. Tycker jag är jäkligt coolt. Jag tror verkligen att eldrivna fordon är framtidens fordon. Så att det ska bli så roligt att få skjutsa några av er och några av mina vänner runt om i stan idag. Nu ska jag få en liten genomgång här av hur man kör podden av Wilhelm som ska vara med mig idag. Så här ser Wilhelm ut förresten. Hej. Ja men bra. Oj, oj. Då kör vi. Nu. Plattan i mattan. Woohoo! Men jag funderar på om jag ska göra en Stockholmssväng. Ha! Gud vad skönt det gör att köra ett fordon som inte går så fort. Så är det så här legitimt att vara slöa. Jag gillar det. Hej! Hej Maja! Välkommen! Tack så mycket! Hoppa in! Nu har första poddtaxikunden kommit. Ja. Maja! Kul! Vad bra att du såg oss. Vi har grundat stick med kaffe. Ja. Så vi är superredo att köra. Grymt! Då kör vi. Ska vi ha lite musik? Ja. Eller hur Maja? Ja. Det är ganska nice med lite musik. Alltså den här är svinrolig att köra. Hur gammal är du? 15. Alltså, har ni sommarlov? Ja. Fick ni det förra veckan eller? Fick det. Gud vad skönt. Wilhelm ska åka till Barcelona. Vad ska du göra? Jag ska jobba. Aha. Sen ska jag till Berlin. Fan kul. Jobbar du på ett café? Ja. Hallå, då måste jag komma och ta en kaffe hos dig. Ja. Är det okej? Ja. Kolla vad jag köpte med. Ekologiska cykelgodisar. Jag vill ha i alla fall. Överlevde du? Ja. Tack så jättemycket för att du ville åka med mig. Ja, det var jättekul. Det var kul att ses. Ja. Du var min första poddtaxikund ju. Tack så mycket. Kul att ses. Ja, detsamma. Ta hand om dig. Ja. Hej då. Gud vad gullig Maja var. Det var jättemysigt att få skjutsa henne hit till Odenplan. Oh. Jag och Wilhelm har stannat för en välbehövlig kaffepaus här nu. Jag är alldeles svettig efter den åkturen. Är du? Det är hårt jobb. Det kräver hård paus. Nu fick jag ett sms av Ella som är nästa skjuts som vi ska åka och hämta upp. Och vi ska skjutsa henne till Hötorget. Så nu drar vi. Ja! Hon hoppar in på andra sidan. Hej Ella! Hur är läget? Kan du hoppa in på andra sidan? Hej! Välkommen in i Zätas poddtaxi. Hur är läget? Kul att ses. Roligt att du ville åka med mig. Och Wilhelm. Wilhelm är med för att jag inte ska kidnappa någon. Och än så länge har jag faktiskt inte kört fel någonting idag, eller hur? Jag är stolt. Vad ska du göra vid Hötorget? Ska du bara gå runt och chilla lite, eller? Ah, jag förstår. Vad sa du? Gör hon? Ja, vad ska du göra?
Jag förstår. Jo, men jag ska ut och åka poddtaxi med någon. Ja, hon var så här, vem är den här någon? Ja. Blir ni också såna att när ni har en karta, ja. Alltså ni vet vart ni ska, men ni kollar ändå på kartan. Ja. Precis, men den här, den vill faktiskt att vi ska åka in här för att vi ska komma typ på någon rätt jävla gata, så att nu gör vi det. Men alltså, menar du den allvar? Ah, ja, jo, ja, vi åker väl den här vägen då. Vi hade ju bara kunnat åkt raka vägen. Alltså vet du, jag blir helt galen. Alltså nej, jag tänker inte lyssna på den här. Den vill alltså att jag ska åka rakt fram. Men jag tänker inte åka rakt fram. Nu åker jag ner och så svänger jag vänster där och kommer till Hötorget. Det här får man inte åka. Det var därför den ville att jag skulle åka. Jaha. Det fick jag. Jag trodde att jag skulle klara av att inte åka fel. Men nej. Ja. Tjena! Du är på United Screens. Vi har bara en podd där. Wilhelm. Vart ligger Hötorget? Alltså du är här. Ja, men det är här. Det är här. Så nu stannar jag precis nedanför här. Det var ju kanske en liten annorlunda väg. Men vi kom ju fram. Och alla lever. Ingen har skadat. Tack Ella. Det var en jättefin sommar. Det var jättehärligt. Det var superlysigt. Ja. Och kör vi sig igen. Hejdå. Nu har vi kommit till Söder och nu ska vi åka och hämta min kompis Gabriella. Vi jobbat tillsammans förut och hon behöver lite hjälp. Hon ska nämligen åka och handla lite godis till ett möte imorgon, så jag tänker att vi måste hjälpa henne med det. Wow. Hej, hej! Nu kommer hon ut. Hallå! Hej! Gud vad ni är sköna! Gabby, du får få in på andra sidan. Gud, eller hur? Vad roligt att få åka. Eller hur? Jag vet inte vart jag ska åka. Vart är den kameran? Alltså hur charmig är den inte? Hej! Ja. Nu har Gabby hoppat in. Great. Och nu ska vi åka och handla lite godis. Eller hur? Det är det jag ska göra. Ja. Det verkar som att du hade glömt bort det. Ja, lite halv. Ja. Vad sa du? Haka på. Strukturera upp. Du och jag kan ju bygga. Vi är byggtjejerna. Du och jag har test. Men du, det här kanske blir bra i alla fall. Det känns som... För att då kan vi åka tillbaka ner här. Och det här var jättemysigt. Ja. Har det varit kul för dig då? Ja. Hej då! Ska vi gå? Hej då, Gabby. Vi ses snart, ja, helt enkelt. Det är bra, jag älskar att du krigar på med dina olika projekt. Ja, nu det här liksom. Oj! Nej men gud. Det är bara ja, det är bra, det är mycket muskler i dig. Jajamän. Men ja, kör försiktigt då. Ja men vi hörs snart. Ja det gör vi, och vi kanske ses. Hej då. Hej då Gabbis. Så där, nu har vi släppt av Gabby vid Medborgarplatsen och det var faktiskt min sista skjuts för idag. Det har varit superkul att få testa på och köra den här eldrivna podden. Tack för att du tittar på den här videon och vi ses snart igen i ett nytt avsnitt. Hejdå!